Idag ska vi laga fisk med hjälp av syra. Ja, hej hej och välkommen till den här kanalen som heter Inga konstigheter. Det är jag som är Figgen och idag så ska vi då göra ceviche. Vilket är en sydamerikansk fiskrätt som går ut på att man egentligen nästan gravar en fisk med hjälp av syra. Mm. Inte vilken syra som helst, utan vi kommer använda lime, för det är det klassiska. Man kan använda lite lime, lite citron. Det är lite som en sydamerikansk pyttipanna också. För det finns så otroligt många ingredienser. Jag såg ett klipp i morse när jag gjorde research till det här. Han använde 5. Och det var fisk, salt, lime och så tror jag det var bläckfisk. Och kärlek. Så att det finns hur många olika sätt som helst att göra det här. Men vi ska göra då en ceviche. Säg det en gång till. Ceviche. Ceviche. En ceviche. Alla Paolo, för vi kommer att använda torsk. Den här är då, det står i alla fall att den är fångad med krok och lina. Är det någonting jag är emot när det gäller fiske så är det trålning. För det förstör så jävla mycket. Krokolina, it's good, tycker jag. Krokolina låter så. Krokolina. Och sen då ska vi då lägga in den i syra och då är det ju då lime. Sen för att det liksom ska gravas ännu bättre så använder vi chili och sen ska vi med lite vitlök och det blir grunden. Sen ska vi i med lite majs och tomat för lite färg och lite smak. Och så hade vi ingen persilja och vi vill inte använda den där som smakar tvål. Koriander. Men det är nog den klassiska smaken, tror jag. På, ja, det tror jag. Ja. Men man kan alltid byta ut med annat. Och så har vi lite mango också, som ska få tina upp här faktiskt. Tänkte jag först vi börjar med den, tror jag. Den är ganska cool just nu. Vi börjar med att ta den här fisken. Det är torskrygg då. När jag beställde den här i skärken på ICA Maxi i Örebro, så sa de, vill ha lite gös? Så det såg jag faktiskt ett recept som använde gös. Så. Vill ni stötta oss ekonomiskt så vi kan köpa mer torskrygg? Ja, då kan man bli medlem på kanalen och då får man också tillgång till massa bonusmaterial. Dessutom så kan man stötta oss genom att köpa vår merch och den hittar man på ingakonstigheter.nu. Vart har jag kommit någonstans? Ni bara fjantar er! Det vi ska börja med är att skära upp den här fisken och egentligen delar jag bara den här på mitten så här. Och det är egentligen, vi ska bara få jämna bitar. Det är egentligen tanken. Och man kan ta det lite mindre och lite större. Men vi ska göra ganska snabbt, därför tar vi lite mindre. Snabbsyra? Ja. För det stod i receptet att det skulle vara i kylen i 2 timmar. Men ja, men när jag har gjort tidigare, ja, en gång, då en halvtimme max, liksom. Kvart. Du ser när den blir klar. Du kan smaka, ja, av, liksom. Första gången jag åt där var faktiskt på en peruviansk restaurang i Göteborg där vi träffade Polski för att äta surströmming. Vill man se det här klippet? Ja, det finns det här och sen kan ni se lite här. Det är ju en hel jävla fiskjävel det här, förutom huvudet. Och det är ingenting som är emot de som äter surströmming, det är jättekul att ni gillar det. Ja, det är kul för dem. Det är bajs för fan, mannen. Det är bajs. Så, då tar vi fisken. Schmack, schmack. Schmack, schmack och schmack. Och schmack. Sen behöver vi då lime. Hur mycket lime då? Jo, så det täcker fisken. Massa lime blir det. Och till det så har vi tog massa egna alligator. Ich bin schnappi, this tiny. Det ser ut som en... Jag menar, det är också... Alltså, gör man så här. Ja. Det är verkligen en krokodil. Ja, en sån, ja. Ja, för du har en kaiman. Ska den vara så här? Jag brukar göra ett andra hållet. Ja, för det känns mer logiskt att, ja, den ska spruta ut liksom. Precis. Det är ju en av de smartaste instrumenten som har gjorts i kökshistorien, säger jag. Jaså? Ja, men alltså jämfört med och såna här som man trycker på, jaja, alltså såna gamla 80-talsdängor. Det ser ut som att hon har de små plastleksakerna som man tryckte ner. En pessar? Nej. Oj, det kanske räcker med en då. Ja, jag tror det. Vi börjar med det i alla fall. Sen tar vi egentligen bara lite peppar. Jag gillar ju peppar, va? Och sen salt. Och jag tänker att ta lite mer än vad man tror. Mm. Salt är gott. Salt är gott. Sen ska vi ta chili. Och det här är ni odlar själva. Det här är självodlad. Det här är en Thomas-odlad chili. Ser du kärnan i det blå? Ska du ta kvar kärnan då? Eller, du gillar sark också i och för sig. Vi testar först. Nej. Det kommer.
Det kommer mera. Visst är det stark? Det är svinstark. Nej, men åh jävlar då. Jag vet. Ändå så är det 3 av 5. Vi kan ha lite kärnor, men vi behöver inte ta alla. Precis. Så, jag vill lite chili. Tar vi bara en gaffel och så bara rör vi runt där. Är det något mer vi ska i nu? Löken kanske? Vitlök. Vi kan se redan här, Thomas, att fisken börjar liksom bli vitare. Mm. Och det är då syran från limen som gör där. Jag ska få ligga och marinera nu i en halvtimme i kylen, tänkte jag. Ja, då ska vi helt sonika göra så att vi ska hacka skivor. Den var en ful jävel du, Thomas. Nej. Jo. Nu är den inte ful längre. Vad? Tror inte att den har försvunnit om du skallar bort första lagret? Nej! Nej, okej då. Sen är också så här att jag brukar ta bort första. Det kan jag också bara dumt av mig. Så slänger bort en ett lager lök liksom. Lyxigt. Sån är jag. Man har ju lök hemma, va? Den här tycker jag är lite... Ja, den där kan du slänga. Ja, fan, vi har slängt en halv lök redan. Den här löken, den ska ligga och få dra sig lite i vatten här. Ja, och jag tror att man gör det bara för att få bort lite av löksmaken faktiskt. Ja, gör den lite mildare. Mm. Så. Då ska vi ta den här gurkan och vi ska dissekera den. Typ. Bakför plasten här bara. Okej, okay, vi skulle dissekera den här i form av att inte ha innanätet. Ja. Så. Ja, det är lite kvar. Nu då så ska vi gå ihop där i med gurkan som jag nästan ätit upp. I väntan på att det skulle bli klart. Sen tänker jag att då har vi majs och vi har lite hackad tomat. Vi bara kör i där. Det här är våran egna pittipanna typ. Sen tar vi löken. I med löken. Jag tror det räcker med näve. Ja. Där. Sen lite mango. Ja, det räcker nog med hela allt det där faktiskt. Det är gott med mango tycker jag. Det är liksom det som är skönt med viss mat. Alltså typ en pittipanna. Du kan ju i vad som helst. Mm. Bara köpa det man tycker om. Nu ska vi bara liksom blanda runt där. Och lite liten skål. Det var lite liten skål. Det var väldigt färgrikt. Ja. Som Perus flagga. Ja. Vilka färger är det? 1, 2, 3. Röd, vit, blå. Kanske. Jag tror det var röd, gul, blå. Eller det kanske Bolivia jag tänker på. Ja, Bolivia ser vi. Ja, jag vet inte fan. Du får ett försök nu. Rödvit. Det är sant. Ja. Med någon typ av emblem i ryggen där. Mm. Eller ryggen mitt. Ja, har man lärt sig nytt. Vet du vad som är godare än kunskap, Thomas? Din mamma. Det är ju faktiskt mat. Därför tänkte jag att vi ska börja servera det här. Herregud, vad vackert. Det är det faktiskt. Och det här kan man ha både som huvudrätt eller vad heter det, förrätt liksom. Sen, för att toppa av där, egentligen skulle det ha varit då tvål eller färsk persilja. Men nu gör vi gettoversionen här. Då ska vi se. Ceviche. Här, kolla nu hur vit fisken har blivit. Det är coolt. Syralagad fisk. Mm. Oh, mm-hmm. Yeah. Det är så jävla fräsch smak. Mm. Så det här är perfekt förrätt en sommar innan på grillning, tänker jag. Hälften av det här, bara 2 matskedar. Mm. Eller kanske bara lägga upp det på en matsked så. Mm. Och så appetizer. Mm. Receptet är där. Ja, det finns i beskrivningen. Vi finns här varje lördag klockan 9:00, så glöm inte att prenumerera. Tyckte det var intressant? Eller förslag på andra rätter som kanske är lite ovanliga? Lämna dem i kommentarerna. Vi ses som sagt nästa lördag. Har det gått nu? Hej! Ceviche.